igång! Några minuter sen idag. Jag ser om det är någon som hakar på här. Är ni med mig? Är det någon som är med? Jag ser ingen än så länge. Jag väntar lite. Jag chillar lite här. Där har vi några. Hallå Harry. Trevligt att se dig. Olof. Och Rolf, vad trevligt. Jag har lite julfeeling här. De hade faktiskt, jag var någon minut sen här, för de hade lite julmingel i rummet bredvid här. Men jag har ju så dåligt jul, så att jag fick slänga ut dem. Hallå Nina, hallå Mattias. Hallå Bo. Hej du. Hallå Fredrik. Jag ska ta bort den här fantastiska julhittan i bakgrunden. Great to be back, hörni. Jag sänder från Strasbourg den här veckan. Det är Strasbourg-vecka. Och jag tänkte... Ni får skriva kommentarsfältet om ni hör dåligt. Jag vet att jag ibland prasslar med papper och att det fångas upp lite ljud här. Men ni får signalera i så fall. Och som vanligt ska jag försöka hänga med på datorn. Så ni skriver ingen röd nos. Nej, men har en ganska rejäl nos i mig själv, tänkte jag. Så jag behöver inte det. Hallå Karina, hallå Kent. Vad kul att ni är med. Jag kör igång, helt enkelt. Börja med att berätta lite grann vad som har hänt i veckan här. Det är fullt ös, det är så intensivt. När jag kom i måndags så träffade jag några italienare i hissen som pratade med varandra. Och jag ska inte säga att jag tjuvlyssnade, för vi stod så nära så det gick liksom inte att undvika. Men då sa italienaren, oh, Strasbourg is not Strasbourg, it's Strasbourg. Och så är det ungefär, det är väldigt stressigt och intensivt när man är i Strasbourg. Så vi kallar det för Strasbourg nu. Men det har varit fullt ös, det har varit roligt, det har hänt mycket. Vad har du jag sysslat med personligen? Jo, jag har hållit 2 tal i plenum, den här stora salen som ni säkert har sett på TV. Och jag har lagt ut några klipp därifrån också. Det ena har handlat om korruption, bland annat, där jag då höll ett litet anfall. Man får 1 minut på sig oftast, så det är väldigt kort tid att få in det man verkligen vill ha sagt. Men 1 minut, och jag påpekade det här, man kommer hela tiden, alltså man har haft problem med korruption i årtionden inom EU-bygget. Så att det är verkligen inget nytt fenomen, men man försöker komma åt det här på olika sätt. Och nu vill man ha en åklagarmyndighet som ska ha väldigt stora resurser och massa befogenheter, men det kommer ju inte hjälpa, för att själva grundproblemet är ju att det är så mycket pengar som ska skyfflas fram och tillbaka, och det är så många mellanhänder, och det, som jag tror jag nämnde förra gången, till och med italienska maffian har blivit experter på att söka om EU-bidrag. Då kan ni ju tänka er liksom. Så att problemet är att budgeten är för stor. Vi ska inte hålla på och skyffla runt en massa bidrag till höger och vänster. Det ska vara mindre belastning för svenska skattebetalare och mindre underlag för korruption och bedrägerier och slöseri och sådär. Så det var det ena. Det andra handlade om handelshinder. Som jag också har berättat, så handlar ju väldigt mycket om klimatet och climate change. Ursula von der Leyen, kommissionens ordförande, har ju kommit med sin New European Green Deal. Man ska ställa om allting inom EU till att handla om klimat och förnybart och så vidare. Och då har man då, och det här kommer kosta miljarder, många, många miljarder, och det kommer få en massa konsekvenser, inte bara en massa bra konsekvenser som att vi blir mindre fossilberoende, utan också en massa höjda elpriser, jag är helt säker på höjda elpriser, det vill säga högre energifattigdom, sämre tillgänglighet, svårare för industrin att konkurrera och så vidare. Då måste man dra in pengar till det här, och vad föreslår man då? En liten skatt såklart. Man är så sugna på att beskatta, så nu vill man sätta upp handelshinder i stort sett, kan man säga, en koldioxidskatt. Och som då blir ett, i praktiken ett handelshinder. Och man klagar alltid på Trump att han håller på och sådär, men nu är man så sugna på att göra det själva. Så jag bara påpekar att det kommer inte hjälpa klimatet, tror jag. För det som gynnar en verklig omställning, bra miljö och klimatarbete, det är ju faktiskt välfärd. Att företagen går bra, att de kan stanna kvar i Europa, producera på ett betydligt bättre och grönare och effektivare sätt än till exempel i Asien. Det var det andra. Jag har haft mitt första riktiga förhandling, kan man säga. Det gällde
man är då skuggrapportör, man är rapportör, man håller en förhandling, ska jämka en massa åsikter i ett ämne, är någonting som ska kan vara ett lagförslag, nu var det inte det i det här fallet, men jag har då varit med som skuggrapportör, så det var en ny erfarenhet. Fick träffa på representanter från de andra partigrupperna i parlamentet, haft massa andra möten och sådär. Jag satt en debatt som jag var med i förra veckan, som sändes i måndags, spelade in den förra veckan här i parlamentet. Det var mot Thomas Tobé och Erik, kommer inte ihåg vad han heter efternamn nu, dumt, Lindqvist, kommer inte ihåg, socialdemokrat i alla fall, och där vi pratade om budgetförhandlingarna och processen som pågår, om vi i Sverige ska få höjd EU-avgift och vad den svenska regeringen gör och inte gör och så vidare. Så att det kan ni kika på. Gå in och kolla på min sida på Facebook som heter Jessica Stegrud, MEP, MEP, Member of European Parliament. Där börjar jag nu så smått lägga ut mer klipp från parlamentet och vad jag sysslar med. Och sådär, vilket fint jobb du gör, tack Lage, helt frivilligt. Ja, det är helt frivilligt faktiskt, det är jättekul. God jul Josef på dig. Till och med Greta tänker ju åka till Kina nu, så även hon borde sätta press på dem också. Så är det. Trevligt. Det var som har hänt i veckan. Jag har faktiskt efter det här, direkt efter det här, den här livesändningen, så har jag ett möte med näringslivet. Vi är många som är inbjudna där. Och sen måste jag avbryta det för att springa till kammaren här igen och hålla mitt tredje tal för veckan i ett väldigt känslosamt ämne tycker jag. Det handlar om kvinnlig könsstympning. Jag har då fått läsa på lite då, och jag hörde bland annat igår att i Europa finns det 500 000, beräknar man att det finns 500 000 kvinnor och flickor som är könsstympade. Fruktansvärt. Och det som jag brukar säga, EU vill ju gärna, parlamentet vill gärna påverka hela världen här, men jag tycker att vi kan ju börja med, det är behjärtansvärt, men vi kan ju gärna börja med här hemma inom EU och inom, tänk i Sverige, så pågår det också idag, och det är ju inte klokt, det borde ju vara verkligen straffbart, man borde straffas på det är straffbart tror jag, vet inte hur högt straffet är, jag tror inte det är särskilt högt straffvärde om man nu åker fast för att ha tillåtit sin dotter att könsstympas, men det borde ju vara fängelse i många år på det. Fruktansvärt tycker jag, så det ska jag prata mer om ikväll. Jag slänger in några frågor här emellan. En fråga, om en omdebatterad live-video blir viral i Sverige som visar, och då måste jag som vanligt gå in på datorn här för att kunna se slutet på frågan, för det kan jag inte se på telefonen. Vi ska försöka plocka upp den där. Ett litet ögonblick. Så tråkigt detta. Jag får läsa på datorn. Blir så förbannad på sådana dumheter som könsstympning. Fattar inte detta. Nej, det är ju faktiskt helt galet. Det är så svårt att förstå. Det är klart, det är traditioner, det är kultur. Det sitter så djupt. Det tar ju tid att ändra. När det gäller liksom verkligt grova, som jag tycker då, överträdelser mot, jag vet inte, kallar det kvinnliga mänskliga rättigheter, vad du vill. Då får man bara sätta hårt mot hårt. Jag tror att det är the hard way. Man kan inte påverka hela världen, men man kan åtminstone hålla koll på det som sker i Sverige. Det tycker jag är, det är otroligt viktigt helt enkelt. Är det okej att omskära pojkar, undrar Ove. Den är inte lika lätt. Det var ju en debatt om det för ett tag sedan, där många, framförallt judar, säger att det är en så stark judisk tradition och det har en sån liten skada, eller skaderisken är så liten och det är inte lika stort ingrepp och sådär. Så den frågan är inte riktigt, den är inte lika enkel tycker jag. Ska man hålla på med det så ska du absolut inte vara hemma med någon kökskniv, utan då ska du vara under väldigt kontrollerade former. Men personligen tycker jag det känns konstigt att man ska in och skära ett barn som är friskt. Sådär. För det finns ju trots allt en viss risk och det är inget eget val och så. Men just könsstympning, där känner jag det är liksom en helt annan nivå. Så att, jag vet faktiskt inte. Du är så vacker med dina gyllene horn. Tack så mycket Roger. Ja, nej, jag tänkte köra lite julstämning här idag. Och den, kolla, jag har fått in lite så här pynt här också, eller ska kalla det. Dalahäst. Och en flagga, jag vet inte om ni ser det där i bild. Frågan igen, Josef. Ja, jag är ledsen, men det är de här kommentarerna som inte syns på datorn. Det är så dåligt. Jag testar igen. Jag går in igen.
Då dyker de liksom inte upp. Vi kollar. Vänta lite. Nu ska vi se. Lite ämnen som jag känner att ni vill ta upp. Carl undrar, vad gör du i Strasbourg? Ligger inte EUs högkvarter i Bryssel? Tillhör du de lyckliga få som inte känner till det här otroligt märkliga förfarandet? Att hela parlamentet, alla parlamentariker, all personal i stort sett flyttar till Strasbourg en gång i månaden. Några månader är det faktiskt två gånger. Jag tror att i juli är det två gånger. Och så är det någon annan punkt på året. Men vi flyttar alltså hit. Allt. Det är galet. Och det har vi... Strasbourg är en jättetrevlig liten stad, så det är inte det. Men det är klart att vi inte ska hålla på. Det är ju snack om att inte vara miljömedveten. Och det finns många andra sätt. Det är såklart helt oekonomiskt att hålla på. Men det där är svårt att ändra. Det är jättesvårt. Det har varit så länge. Och fransmännen tjänar ju på det såklart. Och det är säkert mycket prestige och allt sånt. Så att, kan tyvärr inte göra någonting åt det mer än att beklaga och rösta rätt nästa gång det kommer upp på bordet. Om det är någonting vi kan påverka helt enkelt. Varför flyttar man? Ja, nej, men det, jag kan inte historiken exakt faktiskt. Jag får läsa på den, men det har ju... Det går way back så att säga. Och det är ju en... Ja, man vill helt enkelt dela på gunsten. Så kan man väl säga. Då ska vi se då. Fusket i Brå är det fler som har nämnt. Och det är ju inte direkt EU-politik. Men det är ju ett ämne som är väldigt aktuellt hemma. Ja, vad ska man säga om det? Ja, men det är ju galet. Men det är inte förvånande. Det är inte dugg förvånande. Jag minns en intervju för några år sedan. Kan det ha varit 2016? Ylva Johansson. Numera EU-kommissionär, svensk EU-kommissionär här i Bryssel och Strasbourg. Hon satt, jag tror det var BBC, en sändning, och det var väldigt mycket på tapeten som handlade om invandring, migration, invandring och våld, framförallt våldtäkter tror jag handlade om. Och hon satt i direktsändning och sa att siffrorna, they're going down, down and down, sa hon, och det var inte lätt. Hon satt och ljög rakt upp i TV. Så det känns lite som att vem är förvånad? Jag är inte dugg förvånad. Hela grejen att Brå inte har uppdaterat sina, det man faktiskt har gjort för några, jag tror 2005 var en av de rapporter man hade senast. Man har vägrat uppdatera för att kolla med ny data, vad har hänt nu? Vi har haft mycket migration sista årtiondet, sista 15 åren, så att det finns ju faktiskt anledning att kolla hur det är statusen och analys. Man kan inte vara rädd för det. Ska man komma till rätta med ett problem, då måste man ju veta grundorsaken. Man måste liksom ta till sig så mycket fakta det bara går. Sen får man hantera det naturligtvis med respekt och allt det där. Men det är ju vansinnigt. Men då har man inte uppdaterat. Man har ändå anat att våldsutvecklingen och annat, grövre brotten har eskalerat och sådär. Men då har det alltid hänvisats i socioekonomiska faktorer. Och rensat för det så är det ingen skillnad mellan olika kategorier och sådär. Så att, nej, men det är ju galet. Men det säger så mycket om den här Sverigebilden, den här rädslan eller oförmågan eller oviljan att faktiskt prata fakta. Och man har gömt sig, tror jag, hela tiden bakom den här retoriken att om man vill prata om det så spelar man rasister i händerna. Men jag tror precis tvärtom. Prata ordentligt med fakta, utgå ifrån det, lös problemen så gott du kan, så slipper du helt enkelt den eventuellt rasistisk svans. Det är inte migration, det är invasion. Jag tycker inte riktigt om det ordet, måste jag säga, även om det är många och det har varit för mycket, vi klarar ju inte av det. Så invasion, då är den ju ofrivillig, då är man ju verkligen, och så är det ju inte. Vi har ju bjudit in till det här, det är ju inte så att det står massa människor och liksom bryter sig in, utan det här har vi bjudit in med våra generösa uppehållstillstånd, bidrag, löften om en bättre tillvaro och allt möjligt. Det är ju det som är, det är ju pullfaktorerna framförallt skulle jag säga. Funderat på Angela Merkel och lagen som figurerar inom EU. Jag tror att du menar då, Mikael, det här som har med att man inte ska få yttra sig hur som helst, säga vad man tycker. Är det något sånt? Jag har inte läst på det där, men det är faktiskt ett otroligt viktigt ämne för mig, så att det ska jag göra. Det har jag på min to-do-list. Helt rätt, upp med korten på bordet. Ja, men det gäller ju allting. Vi ska se om vi har några mer frågor här på datorn.
Pernilla undrar, när blir det dags att avhandla den fortsatta eventuellt höjda EU-avgiften? Man har börjat nu i budgetutskottet. Det kommer ta tid. Man är ganska oense har jag förstått. Det ska vara något möte. Rådet ska ha något möte i början på nästa år. Och sen så kommer det hålla på att bollas fram och tillbaka. Så att det kommer nog dröja. Jag kan inte tänka mig att den vare sig blir oförändrad. Den kommer absolut inte sänkas. Det vi betalar till EU nu. Utan det talas ju om en höjning på 15 miljarder per år för Sveriges del. Jag tror att det är minimum. För att om man tittar nu alla reformer som den här nya kommissionen vill ha in, som handlar framförallt om klimatet men även vissa sociala reformer, så kommer det kosta enormt mycket pengar. Storbritannien ser ut att lämna nu, och då är det en stor nettobidragsgivare som lämnar, så att då måste vi fylla ut, täcka upp där då. Så trots att man räknar med sänkningar inom vissa områden, så kommer vi inte kunna sänka totala budgeten som det ser ut nu. Jag tycker det är fel. Vi vill ju minska det drastiskt. Vi tycker att det är så mycket vi kan göra hemma, bättre själva, istället för att skyffla iväg alla pengar till Bryssel, försöka söka tillbaka de olika bidrag ut regionalt och så vidare. Det är bara, det är onödigt. Och vi har inte koll på pengarna igen. Harry Larsson, frågan igen. Om en live-video som visar upplopp i Sverige, är det något som ses av dina EU-kollegor? Jag tänker på den. Nu är det som vanligt. Jag går in och kollar här om jag kan se den. Jag tänker på den från Trollhättan av och med Joakim Lamotte. Den har spridits. Den har spridits i någon form. Det har varit lite olika klipp, men det är sånt där sprids på YouTube nu mer. Så det har det. Och snacket går som vanligt, skulle jag säga. Att, vad är det som händer? What's happening in Sweden? Det är en ganska vanlig fråga. Is it true? Man läser om. Så det rapporteras mycket om det internationellt. Det är min känsla i alla fall, men det kan vara att jag, som jag är svensk, att man då kommer fram till mig för att liksom prata om det då. Men det är klart man är bekymrad och undrar hur alls en dag det kan gå till som det gör. Och man tycker, jag pratade med en polack häromdagen som tyckte att att polisen var otroligt mässig i Sverige. Han sa att det där skulle aldrig i Polen, skulle man inte komma undan med att stå och liksom antingen vare sig hota en journalist eller stå och säga något otrevligt till en polis. Det hade bara, som han uttryckte det, inte mina ord, det var hans ord. Så går det till i Polen, enligt honom. Vi ska se här. Vi bara flyter förbi frågor här, men vi tar lite grann. Jag brukar också ta upp det här med veckans slöseri. Det som jag säger, EU är i grunden en bra tanke, absolut, samarbete. Det kan handla om terror, yttre gränsskydd, informationsutbyten, stöldligor, handel naturligtvis. Det som är bra är oftast det som är billigt och inte allt annat. Det är otroligt mycket som vi kan göra oss av med. Och så finns det ett allmänt slöseri här. Och veckans slöseri. Det här är min trumvirvel, ni har lärt er den nu. Ta-da! Jo, då ska ni få höra. När man är i Bryssel och man går till plenissalen där, så går man liksom i en korridor, och där på väggarna så hänger det porträtt på talmän, sådana som har varit talmän i parlamentet, och fina fotografier helt enkelt. Men tro inte att det duger inte, nej, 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 nu vill man göra oljemålningar av dem. Det ska hänga oljemålningar här, det ska vara lite White House-känsla antagligen. Och vad ska man lägga på det? 1,3 miljoner svenska kronor. Ja, så är det. Jag tror också att jag brukar tjata om de här flygplatserna, för det är någonting som fascinerar mig. Men jag såg en rapport häromdagen som visar att man hade granskat att det har byggts mycket flygplatser runt om i Europa med EU-pengar, lite på mindre orter och sådär. Och av 20 granskade flygplatser så var det 7 stycken som aldrig någonsin ens skulle ha byggts. Varför det? För ingen behöver flyga därifrån. Nästa flygplats ligger för nära helt enkelt. Och det kan man tycka är otroligt slöseri med pengar. Och jag tror också en del av de andra flygplatserna var inte lönsamma. Men det hade åtminstone en del resenärer. Väldigt fascinerande. Ja, vi ska se då. Kör vi lite mer. Ja, det är sinnessjukt. Ja, men jag håller med. Hej Peter, vad kul att du tittar. Det är sinnessjukt, visst är det det? Annars har jag faktiskt någonting jag tänkte ta upp. Som har med läget där hemma att göra. Och
Det har varit mycket snack, Lamotte naturligtvis. Jag såg i efterhand en del av den här sändningen och det är bara så sorgligt. Det hela grejen är sorglig. Det är så sorgligt att se situationen naturligtvis. Det har gått så långt så att vi har unga killar, säkerligen födda i Sverige, som bara hatar och som sprider otrygghet och håller på och som känner som... Ja, men de känner sig förmodligen väldigt utsatta, men det är så otroligt. Jag ser bara ett hat mot det Lamotte representerar och kanske då det majoritetssamhället representerar. Det är så skilda värda och det är så sorgligt. Det är nummer ett. Nummer två, att polisen inte gör någonting. Alltså man ger ju dem allt utrymme i världen att bara fortsätta. Och jag vet, det är inte de här poliserna på fältet, det är inte deras fel. Förmodligen är det här liksom lågaffektivt bemötande, man är underbemannad, man vet att skulle man gripa någon så blir det upplopp och då sitter man illa till personligen då. Så att jag förstår ju det, men det säger ju så mycket hur långt vi har låtit det gå. Men hur tror ni att vi ska lösa det här? Korvgrillning eller? Pizza, bjuda på pizza som man gör i Malmö. Det går ju inte. Det har gått så långt, det har blivit så snett. Trots det, kan visa på mängder med sådana här problem, så fortsätter vi. Invandringen fortsätter. Över 100 000 uppehållstillstånd även i år. Jag tror det var fjärde högsta noteringen i år, räknar man med. Fjärde högsta noteringen på årtionden förmodligen. Helt galet, det bara fortsätter. Men Lamotte har varit en snackis, en annan snackis. Jag vet inte om det var förra veckan eller veckan innan, men Jonas Gardell skrev en debattartikel i Expressen där han då beklagades över Jimmy Åkessons bild över det Sverige som var och sådär, och han hade en helt annan, man kan väl säga essensen var väl att idag är det Sverigedemokraterna det stora hotet. Och det är att Sverige inte alls är så tryggt och fint och sådär som vi minns det och vill ha tillbaka då, utan, och allt är naturligtvis Sverigedemokraternas fel. Men det kan man ju tycka och så vidare då, och hoppas att de kan mötas någon gång och ha ett samtal. Men jag var inne och kollade på hans Instagram och tänkte så här, jag kollade Jonas Gardell, han har alltså 167 000 följare. Mång miljonär, fullständigt etablerad liksom i kändiseliten och i etablissemanget överhuvudtaget, har access överallt. Har man inte lite ansvar då, kan jag tänka? Har man inte ansvar för vad man skriver, även om man känner att man av hela sitt hjärta av någon anledning hatar Sverigedemokraterna, har man ändå inte lite ansvar för vad man skriver, vad man sprider för fake news helt enkelt? Här har ni. Nu ska jag läsa upp här vad han har lagt. Han har gjort ett inlägg, jag har sett att andra har delat den också. Då står det så här: var femte svensk hatar alltså invandrare så mycket att de också är beredda att ge upp kvinnosyn, fri press, jämställdhet, pappadagar, solidaritet, glesbygd, tryckfrihet, aborträtten, välfärd, miljön, EU, anställningsskydd, verklighetsförankring, yttrandefrihet, sunt förnuft, allmänt hyfs, empati och slutledningsförmåga. Jag trodde jag aldrig skulle få uppleva ett sånt här mörker. Hej Lilian. Ja, men hör ni. Alltså det är ju så galet. Det är ju så galet. Det här skulle då Sverigedemokraterna stå för. Vara emot pappadagar, solidaritet, vara emot glesbygden. Jag kan informera Jonas Gardell om att våra flesta väljare finns i glesbygd eller mindre orter. Miljön, ja, vi är emot miljön. Jättemärkligt, vi mot EU, ja, vi är väldigt kritiska till det. Det kan jag väl hålla med om. Anställningsskydd, nej, verkligen inte. Verklighetsförankring. Vi är mot verklighetsförankring. Ja, jag tror inte jag behöver förklara för er hur galet det är, men jag tycker man har ett ansvar, har man inte det, som kändis och många följare och allt möjligt, att bara sprida det här. Det är ju så, det är intellektuellt ohyggligt, det är otroligt okunnigt, det är lågt. Sen kan jag tänka också, jag har läst några av hans böcker. Jag har sett den här, Torka inga tårar. Nej, jag kommer inte ihåg. Jättebra, som handlar ju om HIV-smittade på 80-talet. Och det var nog hemskt, det är ju en skamfläck såklart i västvärldens historia. Sverige var inte ensam om det, men det är klart att homosexuella har ju behandlats väldigt illa av vissa
kategorier, inte av alla, och det var ju fruktansvärt, och dit ska vi ju inte tillbaka, och där har vi ju liksom kommit enormt mycket framåt. Men han var väldigt utsatt och mobbad som barn och unga, hade en tuff uppväxt och det här då. Men varför blir man då den största riksmobbaren själv? Jag förstår inte det där sambandet. Borde man inte då ha lite mer förståelse och som sagt då, som kändis och mångmiljonär och allt han nu är, har man inte lite ansvar då? Jag tycker det. Jessica, vad ska du göra åt märket som vill skicka invandringskritiker till psyk? Ja, men om det är så är det vansinnigt. Jag ska ta tag i den frågan. Det ligger på min to-do-list. Yttrandefrihet, yttrandefrihet. Det brukar jag säga är min allra viktigaste fråga. För hade vi haft yttrandefrihet på riktigt, då menar inte jag att hota folk. Det är inte det yttrandefrihet handlar om. Jag menar om att ha en öppen och fri samhällsdebatt. Bredd i media, bredd av åsikter och så vidare. Då hade vi inte suttit i den här sitsen vi gör nu. Så att det ska jag kika på. Vad gör EU åt IS-sympatisörer? Det är väldigt olika om man plockar hem dem eller inte. Så det är ingen generell EU-fråga i dagsläget, vad jag vet. Utan man behandlar det olika. Jag vet att Finland, där pratar man om att plocka hem barnen till IS-krigarna, terroristerna, vad man nu ska kalla dem. Som sitter fast i läger och så vidare. Så att det pratar man om. Sverige blir det ju förmodligen så. Man har nog smygit in om bakvägen, tror jag. För man vill inte ha en debatt kring det. Någonting annat då, ska se här. Jag har pratat om. Varför ingriper inte svenska myndighet mot diskriminera kvinnor och hbtq-personer i moskéerna? Nej, den är väl fantastisk den. Därför att man håller på med kulturrelativism. Om det är en annan kultur, då har man liksom en annan småttstock. Det är precis vad det handlar om. Man vill inte döma. Ja, man dömer inte efter samma måttstock helt enkelt. Man är alldeles för snälla när det gäller andra kulturer och när det gäller vissa frågor. Det skulle jag säga. Och det är väldigt svårt att, i slutändan är det väldigt svårt att styra ett land. Leda ett land skulle jag säga. Om man håller på med dubbla måttstockar. Det blir väldigt konstigt helt enkelt. Byt vänner. Byt vänner. Tycker du det, Andrej? Jonas Rive byt vänner. Okej, det var inte jag som skulle byta vänner. Tack. De som jag har nu, de gillar jag faktiskt. Brukar du lyssna på Berts värld? Han har som du många kloka ord att säga. Ja, ibland har jag tänkt så här att jag skulle faktiskt, jag har tittat på honom någon gång och han är skön, han säger vad han tycker, han är klok i mycket, men jag kan säga han har inte riktigt koll på allt. Vissa faktakunskaper jag har i vissa ämnen, där uttalar han sig lite mot bättre vetande, men han är förlåten, för det behövs folk som faktiskt tell it like it is. Så ibland har jag tänkt på så här att jag ska börja mina sändningar genom att ligga lite ner så här. Och kanske dricka lite vin eller något. Göra en Bert helt enkelt. Men nej, det har inte blivit av en. Jag hade en fråga längre upp. Jonas, kan du ställa den igen? Eller jag ska gå in och kolla om jag kan se här. HBTQ i moskéer, skriver Martin och stort skratt. Ja, Jan skriver. Och mitt i miljöprojekt och lågkonjunktur, budgethöjning inom EU. Hur tänker man? Ja, hur tänker man? Det är lågkonjunktur på gång. Helt enkelt. Och nu ska man lägga alla resurser. Man styr om jättemycket resurser. Allt ska handla om klimat nu. Det är det som är fokus. Så jag har varnat utskotten för det. De utskott jag har kunnat, just det här med att vi går in i lågkonjunktur. Och vi behöver satsa på andra saker också. Man kan inte bara släppa alla ämnen och bara fokusera på ett. Och framförallt när det är så odefinierat. Att man inte vet vad konsekvenserna blir. Och vad det är man verkligen vill åt. Så att det är... Det är lite av en psykos på det området också. Janne skriver, öppen och fri samhällsdebatt essentiellt för ett öppet samhälle, om inte välj valfritt land i MENA, Kina eller Nordkorea. Ja, men det är ju det. Och jag vet inte hur vi ska komma tillbaka till, om vi någonsin har haft det, är svårt att säga. Men helt enkelt är att vi måste helt enkelt få det. Det går inte det här. Det är så mycket som vi... Ja, det är grundförutsättning. Och det är det som är liksom en av demokratins hörnpelare. För det är någonting som fascinerar mig. Att man står ofta här i parlamentet. Jag hör ofta socialdemokrater, inte minst de svenska. Åh, vi måste värna demokratin och rättsstatens principer och så vidare. Jag tycker inte man är dugg demokratiska som man håller på. Man vill flytta. Jag brukar säga att man flyttar all makt till EU. Det är väl inte vad då? Ännu längre från den enskilde medborgaren. Så fort någon har en annan åsikt så ska den fulas ut, mobbas ut. Gärna stängas av från jobbet och sådär. Den här fina åsiktskorridoren håller man ju väldigt hårt i.
Har du hört talas om de hbtq-certade tavlan i kyrkan? Ja, det var i Malmö, såklart. Och det var Cissi Wallin. Nej, Cissi Wallin. Men hon heter något liknande. Cissi Wallin är hon, feministen. Jag kommer inte ihåg vad hon heter nu. Men det är den här konstnären. Hon gjorde Ecce Homo också. Ja, men jag tycker det säger ganska mycket om... det säger ganska mycket om mycket, den här tavlan då. För det första... så är det ju uppenbarligen inga problem att driva, att provocera kristendomen eller svenska kyrkan. Man kan till och med få in en sån här tavla i kyrkan. Kan ni tänka någon liknande tavla med en viss profet? Att den skulle kunna hängas upp som en utställning eller permanent tavla i en moské? Nej, det skulle ju inte hända. Och det är också fascinerande med det svenska etablissemanget och många ur kultursfären att man ska vara lite provocerande. Och så ger man sig på det som är totalt safe. Det vill säga, det finns ju inget som är så säkert som att kritisera eller håna, eller kalla det vad du vill, provocera kristna eller kristendomen i Sverige. Det är ju liksom bara ka-ching. Helt ofarligt. Alla i PK-sfären håller med och tycker det är fantastiskt. Liksom. Men det, vad är, det är väl ingen mod i det? Det vill inte utmana någonting. Då ska vi säga hallå Ronny. Ska säga, framställer transpersoner som ormar, är inte det rätt kränkande mot dem? Mot transpersonerna, ja, nu kan ju inte göra den bibliska historien jätteväl, men det var väl en illustration av det. Och så tog man in lite andra karaktärer som man tycker är nutida. Tavlan alltså, jo, det kan man ju tycka. Nu är inte jag djupt troende, så att jag personligen provocerades inte. Jag konstaterar mest att det är väldigt lätt att provocera kristna. Det får man. Elisabeth Olsson Wallin, så var det, tack Ove. Inte alls angående EU, men tankar på riksrättsprocessen i USA. Ja, nej, men det är ju demokraternas chans att sätta dit Trump på någonting. Det är ju en helt parlamentarisk övning det där. Och de lär ju hålla på, tror jag, tills de lyckas. De är nog oroliga för valet nästa år. Mot ormarna kommer in här. Förolämpning mot ormarna. Nej, det tror jag inte. Jag tror inte de bryr sig faktiskt, måste jag säga. Då ska vi se här. Jag tänkte köra ett par minuter till bara. Kolla om vi har några fler frågor. Jag vet att det kom lite frågor innan också när jag lade upp här. Fusket i Brå, fler som pratar om det. Hur ser fusket ut hos IPCC med tanke på att forskare som anlitas av IPCC och som inte lämnar rätt uppgifter blir utbytta mot forskare som säger det IPCC vill höra? Det är lika sjukt som Brå. Ja, IPCC är ju ifrågasatt. Jag har läst en del faktiskt. De ger ut flera rapporter, så det är inte bara en. Det finns inte en enda rapport, de ger ut flera, men jag har läst olika. Det finns dels så hittar inte jag alla de här skräckscenarierna som ofta målas upp. Sen vet jag ju, det är ju på många sätt det där. Det jag kan säga, jag tror inte konsensus är så himla starkt som det framhävs, men eller framhålls. Men det är ju återigen det här. Det är precis som med invandringen. Det är liksom, nu kan vi inte prata om klimatet. Nu går det inte att ha en fråga om klimatet eller om prognos. Eller går inte att ha en annan åsikt. Det är bara klimatförnekare. Men det var någon som nämnde något bra ord häromdagen. Och det är ju verklighetsförnekare. Skulle jag säga att man är verklighetsförnekare om man inte kan ha... om man inte kan titta sunt och ha en bred syn på saker och ting. Varför tar ni inte upp korruptionen? Den frågan försvann som vi hittade. I min mening hade inte SD funnits om det inte vore för. Men gud, nu går det så snabbt. Hur ser ni på mer kraftfulla straff för djurplågare? Jag vet inte vad straffen är idag, måste jag tyvärr säga. Men det är ju fruktansvärt. Det är mycket djurplågeri nu för tiden också. Fåglar, man sparkar på igelkottar och man till och med våldtar hästar. Alltså det är ju så. Det går nästan inte att greppa. För den svenska rättstillämpningen idag skyddas de. Hade det inte rivit upp Lucia-beslutet 91 om kraftbegränsad invandring hade kanske inte SD funnits idag, skriver Lars. Nej, så är det nog. SD är ju helt enkelt i grund och botten drivet, eller opinionen har ju jobbat för SD. Vad ska jag säga, hur ska jag uttrycka? Naturligtvis, från början var ju invandringen en stor kärnfråga, det är det fortfarande, för det är någonting som den dåliga invandringspolitiken, migrationspolitiken har ju påverkat så många områden. Men idag är ju SD ett väldigt brett parti, har väldigt bred politik
många politikområden. Det är så mycket som behöver förändras. Så att, men visst är det så. Hade de andra partierna haft, inte bara haft som fokus att få bort SD, då hade de ju jobbat med sin egen politik och kanske fått upp ögonen för att vi har problem. Att man nu står och liksom börjar ana att vi har det, att man kanske måste göra någonting, det är ju väldigt sent. Och det kan jag tänka just där, det är en förtroendefråga. Som ledare, ska man inte kunna titta lite framåt i tiden? Om vi har den här utvecklingen nu, vi har den här statusen nu, och så drar vi ut den här linjen och så ökar vi på med ännu mer, i det här fallet invandring då. Hur kommer det se ut om 10, 15, 20 år? Måste man inte kunna lyfta blicken? Jag brukar säga det, det här såg jag redan på 80-90-talet. Var det skulle sluta om man inte ändrade inställning till vad integration behöver innebära, om man inte tog ner volymerna när man uppenbarligen inte klarade av det. Men så är det. Som jag sa, ni finns bara för att de andra partierna ser bara dåliga. Det tycker ju inte jag. Jag tycker vi är ett otroligt bra parti nu för tiden, som ständigt jobbar med kvalitetsförbättringar dessutom. Men visst, man kan väl se det så man vill, tycker inte jag. Det är skam mot kvinnliga idrottare, säger Jonas. Vad? SD är bara en tidsfråga när det blir så stort som det är migration eller immigration, invasion. Och så är det mycket snack om invandring. Du kommer få min röst nästa gång, det är val igen. Det är bäst, tack John, det var snällt. Hörrni, jag tänkte avsluta. Det var en massa frågor som sprang förbi där på skärmen innan. Men därför så ska jag försöka kika i flödet här. Eftersom jag inte hinner fånga det när de bara springer förbi. Förresten, innan jag slutar. Två saker. Gå gärna in på YouTube. Jag har en liten kanal där nu för tiden. Tack ni förresten som börjar prenumerera när jag la ut i kommentarsfältet. Gör gärna det. Ännu fler, ni som inte prenumererar, gör gärna det. Jag kommer lägga ut en länk så att ni hittar just till sidan. Klicka på prenumerera. Sen finns det en liten symbol, en liten klocka man kan klicka på. Då får man notifieringar när jag gör någonting. Jag ska försöka köra mer framöver. Sen ska jag försöka livesända, streama direkt på YouTube och Facebook samtidigt. Så att det blir med YouTube helt enkelt. Ja men, åh! Det är fler som har frågat, hur var det att träffa Nigel Farage? Det var kul. Det var kul. Han är ju rolig. Jag har ju sett honom i parlamentet. Jag sitter inte så långt ifrån honom i parlamentet. Så jag har sett honom när han ställer sig upp. Och det finns andra Brexit-företrädare som också är väldigt duktiga på att hålla tal. De har ju talets gåva, bara den härliga engelskan. De vet vad de vill, det är ju ingen tvekan. De vill ju såklart röra om lite grann och så. Men, nej, men det var jätteroligt. Han var väldigt trevlig, ödmjuk och hade en hel del goda råd att ge, och såklart, jag menar, jag frågade ju honom. Ni får kolla klippet, det ligger också på YouTube och ligger på min Facebook. Nej, men han berättade ju. Tänk att i 20 år har kämpat för någonting. När han klev in i parlamentet så var han ju liksom en driftkuck och folk tyckte bara att han var crazy. Sen har han liksom varit med och bedrivit opinion. Det är ju det han har sysslat med. Jag tror inte han har gjort så jättemycket parlamentariskt arbete oss emellan. Men han har ju suttit här för att bedriva opinion. Och det har han ju onekligen lyckats med. Det måste ju vara helt fantastiskt, jobbat med någonting. Som han själv sa, 7 dagar i veckan i 20 år har han kämpat för det här. Och nu är det snart dags. Han sa att det var fantastic. Kolla gärna på det. Men det var kul att träffa honom faktiskt. Väldigt ödmjuk. Och hur lyckades jag med det då? Jo, jag var ute och gick. Jag kom från plenum en dag och skulle gå till mitt kontor. Och jag går alltid med såna här älgkliv liksom. Och så plötsligt så märker jag att jag går bredvid någon. Eller jag håller på att köra om någon. Så säger jag att det är Nigel Farage. Så jag bara, sorry to bother you. Och så sa jag att jag var Jessica from Sweden Democrats. Och då sa han, var en artig att säga, I know who you are, I know who you are. Det tror jag var en artig fras. Men han var väldigt trevlig. Och så frågade om jag kunde få en liten pratstund med honom. Och så fick jag det dagen efter. Så det var roligt faktiskt. Det hände mer. Så jag vill uppmana, gå in på YouTube. Gå gärna in på min parlamentssida också. Eller där jag kommer nu börja köra lite mer från parlamentet och överhuvudtaget politiska inlägg. Den heter då Jessica Stegrud MEP, MEP, Member of European Parliament. Gå in på den sidan, kommer lägga ut länk också. Klicka gärna på like, för då får jag igång lite trafik på sidan. Och sen får ni också notifieringar när det händer någonting, när jag lägger ut någonting. Så vill ni göra med den tjänsten och vill ni följa med så blir jag jätteglad. Lägg ut en YouTube-länk igen. Den är inte lätt att hitta. Nej, jag vet. Det är därför det ska många prenumeranter som blev lästa. Så jag ska lägga ut den. Och sen får jag fråga här. När är nästa online? Ska jag köra onsdag nästa vecka? Då blir ju det på juldagen. Men det är väl ingen som kollar på juldagen. Gör ni det? Då blir det hemifrån i så fall.
Vi får se om jag kan få dispens från julstöket och köra det hemifrån. I så fall blir det om en vecka. Jag försöker köra onsdagar 7:30. Hörrni, nu vill jag önska er en väldigt god jul. Koppla nu bort politiken lite grann. Och tänk på era nära och kära. Hoppas att ni har någon att fira med. Så ses vi om en vecka kanske. Ha det bra!